Det vet du bara. Jag tar det lite. Det är smart, men man håller på så här ibland. Bra kört, jag är jättestolt. Nu är det en jättebra match. Nu fortsätter vi kriga som vi gör. Sära lite på varandra. Upp med blicken, ropa på varandra och passa lite mer. Okay? Men fortfarande snabbast på plåten. Boys. Jag gillar att titta på er, ni är grymma. Grymma, jättebra. Kom igen, först på puck, gubbar. Först på puck, hela tiden. Gubbar, den här är inte alls lika släta som jag är på. Nu gäller det att krampa hela tiden. Så har vi precis. Farten ner. Så, krampa! Samma fart som vi hade med tagit på, att det inte faller in i det. Precis, vi ska ju köra järnet. Kille, eller första kille mot vårat mål. Då kan inte du vara här nere och sitta där. Då är du här. För du tar ju honom in där i kamp. Eller hur? Jag får passa mig, kolla. Bra tänkt. Det var Ebbe det gjorde bra där. Han står vid mål så snackar han och klubbar in sig. Vi kan köra ännu snabbare nu, gubbar. Nu kör vi järnet. Du driver i puck och tittar upp och hittar pass. Okej? Okay? Nu ska vi äga puck. Kommer ni ihåg den övningen när vi körde utan mål? Och bara åkte runt och äga puck. Bra skott! Oj, vänder. Puck! Ah!
ljudet, mycket bättre. Ja, det är bra. Det är alltid skicka adress på posten. Precis, inte bara skjuta bort puckarna, gubbar. Nu håller vi i den och så åker vi järnet. Ja, det kommer. Ja, det är jättebra. Det spelar jättebra. Det bara jag sa på så kommer målen. Eller? Nu går det bara två på där så vi inte går bort oss flera stycken. Det är jättebra. Men de andra två måste göra sig fria. Ja, precis. Eller inte för långt ifrån. Skapa ytor, gubbar. Bra pass, Ebbe! Måste vänta på tutan, Tage! Försök vänster! Försök vänster! Vänster långt! Här! Kompis av pucken här, det gör vi här. Hittar ni? Kom igen, hittar ni där? Bra!
skitbra byte, grabbar. Jättebra jobbat. Härligt, vatten. Vatten. Jag ska börja skaffa snorkel till er, grabbar, så jag kan bara hälla i uppifrån. Ja, det är bra. Jag måste driva stenhårdar framför målpinnar. Helt skoningslösa. Jag kan inte släppa det. Passar vi pucken? Det är bara, nu måste vi rulla på skridskorna. Nu jäkla ska vi trampa. Vi har några biten kvar. Alla tiden går. Många fina räddningar. Come on.
byte! Bra, Charles. Bra! Ta byte, killar! Mycket bra byte! Grabbar, kändes det bra? Det var bra, det var bra. Det var riktigt bra. Fortsätt så här nu. Alla åker skridskor, kom igen. Det är ett byte kvar nu efter det här. Och det tar vi. Nästa bytet är ert sista för den här matchen. Och då så kör vi järnet. Då kör vi järnet, sen får vi vila. Knacka benskydd på Love, han är grym! Vilken räddning! Såg du, han gjorde det med spaden! Ja. Kom igen Alvar! Kämpa hela tiden! Fortsätt! Bra där! Skitbra Love! Snygg räddning! Bra Love! Försök bak! Försök bak! Bra kämpat, Chansa! Bra kämpat, verkligen! Sista bytet för att ha fått den här rakt i livet. Okej. Hur stor du ser? Jo, där är sista bytet. Hur har du så? Du får sitta på bänken. Titta, jag ska krocka med dig! Jag tittar, jag åker bort! Och han ska krocka med dig! Men vad gjorde han så här? Det var viktigt att kolla upp grabbar när vi åker med puck. Lyssna nu gubbar, det är viktigt att titta upp. Jag gjorde inte den här tiden, han stod still där i mitten, han åker rätt in nu. Spela tillsammans! Ja, det är svårt att fatta. Han sa att jag tappade den i huvudet. Nej, det gjorde du inte. Nej, du stod still i mitten. Nej, jag åkte baklänges så skulle jag göra en rumtappning. Rakt i magen. Ja. Bra, där kör du! Härligt! Bra! Bra i Värmdö! Där har vi vunnit! Var inte grabbar, där har vi vunnit! Ett mål till. Men de kan inte göra ett mål till. Bra bild, Mille! Bra, då är det! Jag tackar den sista! Jag tackar den sista!
bokstäver. Han som gick in i kanelen, så jag tackar extra mycket liksom. Okej. Okay.